Ja, nu. Den här låten är åt alla rappare som ofta tar för bråttom så man inte hör vad de sjunger. Det blir så synd. Så låt inte bråttom rapp. Man går så här. Alla rappare har ju för brått. De fattar ju inte något. Det är så mycket jag aldrig förstått. De rappar för fort. Det har de alltid gjort. Det ska vara så bra, det ska vara så stort. Men de rappar hela tiden. De rappar runt om hela Sweden. Man rappar och glömmer individen. Man skriver en text om förhållstraxet, bottade fram en hiphop-takt som aldrig fattar vad fan har sagt. Och Melinda Vrede och Latin King som rappar ljus, även Peter McCauley och Timbuktu. Det går för fort, fattar du? Men jag kan rappa sakta, så ni hör alla fakta. Alla rappare ska jag slakta. Och så tar fram mitt block eller brär och mitt kul sprutgevär så ska jag visa alla om där. Det även jag kan leva på misär, att även jag har vissa besvär. Att jag är mycket bättre än lille man och kan det här. Och så visar en gammal lärare så att publiken är frälst och kan rimma vad fan som helst. Jag ska visa de arga unga att även en gammal mans tunga kan få hela pisen där och gunga. För jag kan rappa sakta. Så ni hör alla fakta. Alla rappar ska jag slakta. Jag rappar i alldeles lagom fart. Jag rappar så för jag är så smart. Jag rappar i tungan. Såklart. Nice! Bra jobbat! Fick in mycket referenser där.